Min arbetsmetod är väldigt direkt och jag jobbar spontant från en tom yta. Det är väldigt sällan som jag har skisser eller förarbetar på något sätt. Utan bilderna, de improviseras fram och processen styr med min intuition. Och det finns inslag av figurationer och abstrakta element i bilderna. Och det, jag tänker att det är viktiga komponenter, bägge två. Det abstrakta och det figurativa har hängt med länge när jag har hållit på och målat och sådär. Ja, men inspiration kan vara svårt att sätta fingret på, men det kommer från många olika håll. Till exempel så jag är intresserad av folktro, olika typer av folktro, sägner och mytologi tycker jag är intressant. Vidskepelse är ett intressant begrepp. Och människors förnuliga sätt att skydda sig mot vidskepelse eller krafter som kommer utifrån. Och det tycker jag, man beroende lite på vart man bor, så tycker jag att till exempel om det är folk som har bott vid kusten så kan det vara väldigt mycket att de har kanske att snäckor får väldigt stor betydelse och sådär. Och att det kan vara väldigt vackra objekt. Och att det är en slags, vad ska man säga, folkkonst, men det är egentligen inte konst. Den fyller en annan funktion. Det tycker jag är intressant. Jag tycker väldigt mycket om organiska former. Om jag är ute i naturen och sådär så tittar jag mycket på växter och saker som slingrar och rör sig och sådär. Musik är viktigt. När jag jobbar så lyssnar jag nästan alltid på musik. För att ge ett exempel så tycker jag mycket om en gubbe som hette Les Baxter som hade sin storhetstid innan Elvis slog igenom. Han gjorde väldigt så här fantasifulla, exotiska kompositioner. Väldigt storslaget. Och i musiken så finns det en äventyrskänsla som jag tycker väldigt mycket om. Klassisk äventyrsmusik. Ljudlandskap. Så jag har tänkt en del på fantasi. Jag tycker begreppet fantasi är egentligen helt magiskt. Titeln på utställningen, Imagination of the Heart, är på många sätt en hyllning till det begreppet. En målning kan vara magisk också. Jag ser det lite som en uppgift för en konstnär eller en målare att dela med sig av någonting som man kanske inte har sett tidigare. Målningen kan fungera som en portal in i någonting. Och öppna upp för jättemycket olika minnen och associationer, fantasier. För den här utställningen så har jag nog använt mig mer av teckningar än vad jag kanske har gjort tidigare och kombinerat teckning med måleri. När jag tecknar så gör jag ofta det inte när jag är i ateljén utan när jag är på väg till ateljén eller från ateljén. All den tid som man kanske inte värdesätter så jättemycket.
Till exempel om jag åker på en resa så brukar jag ofta ha med mig en skissbok som jag hela tiden kan använda mig. Sitta och teckna i. Det kan till och med vara så där att jag blir nästan lite glad om flyget är försenat. För då vet jag att jag kan jobba lite extra. Den här boken är en sån som man kan dra ut. Den blir väl ungefär 3 meter. Och jag har under flera år nu arbetat med sådana här dragspelsbilder. Och då är det ofta så att jag börjar någonstans och sen så vecklar jag inte ut den förrän jag har kommit till en viss punkt. Och då har jag ofta delar som... jag blir lite överraskad helt enkelt. Jag minns inte exakt vad jag har gjort. Och sen när jag vecklar ut den så kan jag jobba med helheten på ett annat sätt och sådär. Jag har sett en hel del sådana postapokalyptiska filmer senaste tiden. Och det finns en väldigt fin stämning i dem. De är väldigt obehagliga. En civilisationsförfall eller man ska säga. Men samtidigt finns det någonting som är väldigt så här, vackert i det. Och som lockar mig på något sätt. Jag har målat och tecknat ganska mycket zombies och sådär tidigare. Och jag vill egentligen ingen sån skräckfilmsfantast egentligen. Men jag tycker om stämningen som kan vara i en... om man ser en bild på en stad som är helt övervuxen till exempel. Allting har slutat fungera. Och det är väl lite det som kanske finns i en del bilder. Till exempel den här At War. Att man vet inte riktigt vart och när det utspelar sig. Det är en annan vardag helt enkelt. Som jag kliver in i på ett sätt. Lite kanske naturens revansch.